Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Förhör med Peshwan Baban. Åklagaren inleder, varsågod. Ja, tack. Kan du först redogöra för hur väl du känner Tishko och hur ofta du har kontakt med honom och så vidare? När jag kom till det här landet kände jag inte till Tishko tidigare, för han var barn när han kom till det här landet. Men när jag kom till Sverige och jag kom till, hem till min morbror, och vi hade umgänge, och det var genom Lanko. Robin. Mm. Det var genom honom som kontakten inleddes. När var detta i tid? Vilket år? 2015. Så hur mycket har ni träffats och pratats vid, du och Tishko då? Det var då när jag kom till Uddevalla, eller när han kom till Alingsås, och vi har fått sova över hos min morbror också. Mm. Så att du bor i Alingsås och Tishko bor i Uddevalla? Ja. Men ni träffar varandra då regelbundet över ett år, eller hur var det med det? Jag jobbar 20 månader i Salak, jag är 3 år. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men efter behov, när vi har haft tid att ses, så har vi gjort det. Mm. Hur är det med dina kontakter eller din relation? Hur var den med Vilma Andersson? Men på en dimma vill jag Vilma Ashmnasi och på en dimma Bashbo. Jag hade kontakt med Vilma, jag kände henne och vi hade god kontakt. Var det samtal, möten eller via sociala medier, hur var det? På telefon på chau peka utan på en lärare i social media kan och då vet jag. Bas chau peka utan ziyat rogloi på social media. Bas på social media hamram på bas zori wana. Oftast var det möten. Vi hade ju en viss kontakt via sociala medier, men det var mest möten då. Mm. Vi kommer in här nu på den 18 november som du har hört om för och polis ganska mycket. Men innan den 18 november, hur länge så var det då du hade kontakt med Tishko respektive Vilma då, före den här dagen 18 november? Jag kommer inte ihåg 18 när det var. Var det den dagen jag träffade Tishko? Ja, det ska vara det. Jag hade inte träffat dem på ganska länge, kanske knappt ett år, något sånt. Mm. Jag hade träffat Tishko på knappt ett år. Har du haft kontakt med honom då? Ett par gånger telefonkontakt, och någon gång han ringde mig själv någon gång vid 10-11 på förmiddagen, bara för att säga hej. Men var det långt före den här händelsen? Före den 18? Jag kommer inte ihåg. Nej, jag har en uppgift här.
På sidan 650 om mer i tid, som ni hör, står ju sagt det här. Jag får titta då så vi får inte det. Sidan 650, fjärde raden nerifrån. Det står så här, du har ju berättat detta för polisen då. Det handlar ju om då den 18. Innan dess hade vi inte hörts per telefon. Inte ens hörts per telefon. En gång hördes vi för 8-9 månader sedan. Nu utute pers awa pers hajde man ka utute hiç peyvandi man nabo ba telefonij na man bo akhir peyvandi haj no man la o pers wa. Och så vidare. Tishko ringde och frågade, hur mår du? Hur har du det? Vi har inte hörts på nästan ett år. Är det riktigt som du sa då till polisen? Tishko utute was achana cheke wa salaka taqriban aktri man na bin yo tawa wa qsaya. Tawa wa qsaya. Bas man law salaya alam yakdu peyvandi man habo. Lama wa aw salaka yak man na bin yo. دو تلفون هوا لبين معنا. لو أنا سياتري بس بيرم ناتوني بزام يك دو تلفون هوا. Det stämmer bra faktiskt, men jag har ju sagt att under det knappa året har vi haft ett par telefonsamtal. Kanske det har varit lite mer, men jag kommer inte ihåg. Ja, här säger du senaste kontakten 8-9 månader sedan. Det är rätt långt före. Men det kan vara fler alltså. Alam lawani ziatristan peyvandi habo. Bale, bas har bo ahwal persin bas aw yak telefon yanam bira katishko bom nikert har bo awi bo psanet dango basam bo chidam yak dango ni. Ja, precis. Och alla kontakten har skett bara för att höras hur det har varit. Och en av de gångerna kommer jag ihåg att han frågade hur jag har det och hur jag mådde. Okej. Då kommer vi in på den 18 november. Så cine hajde yanza. Kan du berätta först fritt för vad du ska göra den här aktuella dagen? Det är en måndag, vet vi, 18 november. Men du är med och vad du gör. او روزه چیو که پیام های هشده من روزه که دوشمه که لگل کیه بوی چیو کرد بسی که روزه دوشمه بو ویلما دیار نبو امزانی بروسه روز بو دیار نبو یا دیوا پو مندان در و ویلما وا فشونن یا ویت ات هون ها دیوات بارته ای ات پار تری داگر نخونال پروف ما بو ای مکتب یا دی نتخونال پروف پو سکولان لانکو تلفونی با که دمودی چون با ادفالا سیارکم چاکم لای خالم لانکو رینده می و ساعت هان سکولی اوکا تی ادفالا فر فکسه سین بیل هوس موربرون او بو هاو بشون ما با مکتب دو ایسان دو دو هان کم و پلوکده اوپ می افتر سکولان وی تفو تیدن روشتین باشون ایشگی باو چی تیشکو وی اوکته تیل تیشکوس پاپاس اربیس پلاتس لوی توزه دانشتین قاو من خورد. وی ساتا رو لیت گرانه و درک کافه. او بو ترباسی او من کرد و باوشی تیشکو و تی که دایی چی ویلما هاتو با مالی هم و ویلما دیارنیا. و دو برتاده تیشکوس پاپا ات ویلماس ماما ها ده کمید هم تی دوم و سکت ات ویلما و بارتا. دوی بو انتا سویچی سد. تقریبی نیو ساعت 40 دقیقه اونی بیرم بیتا و لوی دانشتی نای باکی تیشکو؟ او دیو کمی ایوگ وی ساتیو در 30-40 منیوتر هست تیشکو سپاپا دوی او هاتی ندارو نگر لانکو سهرکم ها ور نگرد بسهری باکی تیشکو هاتی اینچکا سهرکی لانکو نمالی تیشکو بود Och därefter åkte vi därifrån och då fick vi Tishkos pappas bil för att Lankos bil var hemma hos Tishkos pappa. Och när vi åkte ifrån arbetsplatsen ringde vi till Tishko. Och vi tyckte att min pärster malaka himna divo, Lankot i min sköna kazanum. Jag hade inte varit hemma hos honom tidigare, men Lanko hittade dit. Skynden hata kvar och Tishko? Tishko kom ner. La kvar och tjugarek man kishau. Jag kan kaz man persiar om läkert, vad om mozo ha? När vi var där nere rökte vi cigarett och jag var nog först med att fråga om just den händelsen. Och de tjibwa? Frågade vad var det som hade hänt. Och till Amala och Bin Sharman kirdwa? Han sa att vi var hemma, vi grälade.
primeprime.se. Och då sa jag, varför, vad handlar det om och var är Vilma, varför är det tyst om henne nu i tre dagar? Har jag varit tyst om henne i tre dagar nu? Och då sa han att, att de hade grälat, skrikit på varandra och hon hade lämnat hemmet. Och då frågade jag honom, vet du någonting, vet du var hon kan vara någonstans, vart vi kan leta? Då sa han att man hade sett henne på torp vid Elgiganten. Wow. Ja. Torp vid Elgiganten hade man sett henne. Och då sa jag, hur vet du det? Den personen som har berättat för dig, är med henne säker på det? Och sen sa jag också att det stället, det finns övervakningskameror. Du kan väl fråga att kanske efter just dessa filmer man kanske kan se den. Och då sa jag, men vad mer har du inte frågat mer vad hon kan vara? Och då sa han att hon kanske är i Ljungskile. Och jag frågade Lanko var Ljungskile låg. Då sa han att det är 20 minuters avstånd. Och då sa jag att då slipper vi det, liksom, skipper vi det, för att det var ändå en ganska lång avstånd och det var sent för oss. Då är jag till skott i Bersima, McDonalds. Sen sa Tishko att han var hungrig och att vi skulle till McDonalds. Och var rost in på McDonalds. Då åkte vi iväg till McDonalds. Persiar manzor läkert. Vi frågade honom väldigt mycket. Ja, men ziyat persiar läkert betaqad buti. Khoyeto har wak jarakan itir sharman kirdu khoyeto itir babasi mozu anaqi. Jag frågade väldigt mycket och Tishko blev deppig av det och han sa också att men hon kommer hem. Hon kommer hem som alla andra gånger. Jag vill inte prata mer om det. Så jag och Lanko sa att vi får nog inte pressa honom mer om det. För han sa att vi har bråkat, vi har grälat som alla andra gånger. Hon kommer tillbaka igen. Och då sa vi att då frågar vi inte honom mer. Och då kom vi fram till McDonalds. Vi åt där. Då är när har du några av vårt mannetsin på Mali? Bakito, där gillar safar hat på. Baki, oh yani, med bästa. Efter att vi åt, då sa vi att vi skulle åka hem till hans pappa, för hans mamma hade kommit hem från sin resa. Labeni McDonalds, på Mali Tishko, bas jomanda musikerla sära, kan jag hitska sära manna, kan jag sära mozo. Sträckan mellan McDonalds och hem till Tishko. Vi lyssnade på musik under hela bilfärden. Vi sa ingenting. Och på Rostina Malibachi Tishko, normal. Då kom vi hem till Tishkos pappas hem. Normal. Salaman kertu danishtinu. Läga daj tjuan bava shumatsu. Mutskip dajkila safarbu brabtsko lakai. Jari lagal kert. Ja, vi kramade om mamman som hade nyss kommit hem från resan och vi småpratade och han lekte med sin lillebror. Vi kom knappt fram dit, alltså ett par tre minuter efter att vi kom dit så började Tishkos pappa prata om det. Vad du också lekte, hittar han i läsari.
Han frågade, var är flickan? Vet du någonting om henne? Muti hiç kakşaba şarman kırdu, çöte de rolem anlama. Och då sa han, nej, ingenting, Shabas. Vi har grälat, hon har lämnat hemmet. Då hade han ett streck på handen. Ganska liten. Och då frågade hans pappa vad det var. Jag hade inte sett den tidigare. Han sa att han hade lagat lampan hemma och det är lampan som hade gjort det. Och då gick jag och Lanko ut för att röka. Då 5 minuter efter det kom Tishko ut och ropade in oss för att han sa att mamma har fixat te. Vi satt ju där. Jag kommer inte ihåg exakt hur länge, men det var ju lite senare. Det var vid 19-20 tider. Jag är inte 100 på det. Ja, visst, men Lanko var jag bråst i nät då. Så är det ju väl gott. Och jag och Lanko skulle, vi bodde hem igen och han fick tillbaka bilen. Betyska man bo i Nobo Malorro i Tåti, ja. Då frågade vi Tishko om han ville ha skjuts hem till sig och han ville det. Vi skjutsade hem honom, släppte av honom på parkeringen vid lägenheten och sen åkte vi vidare. Det är lite nya uppgifter du kommer med, men vi kommer till det sen. Jag tror vi backar lite. Vi kommer till Tishkos pappas arbetsplats först. Ja. Visste ni om då att Vilma hade försvunnit då? Ja. Hur hade ni fått reda på att Vilma var försvunnen då? Lekio visste butan ka Vilma djärna mabo. Men khomda khushka ka jag zani. Khushkikia. Khush Vilma. Jag själv, personligen fick jag reda på det genom Vilmas syster. Ja, när var detta då? Amma kejbo. Duror kugatlam dia. Pierrovi polis anmäla. Var nog innan polisanmälan, då hade hon varit borta kanske 2 dagar. Mm. Vad gjorde du åt det? Vad tänkte du då? Gjorde du någonting med anledning av detta? Då visste jag inte att jag behövde åka här och titta. Hitch, men det var normalt. Man var kudjara, kan inte skära en kudu. Det var sådana lärarfika. Nej, ingenting. Jag tänkte att men det är en normal grej. De har nog bråkat som alla andra gånger och hon är säkert hos någon kompis. Och sen så förstod jag att ni lämnade din kurdos bil. Var det där och fick låna en bil? Sa du kurdo? Ja, det kanske eller tog var... fel. Lanko. Lankos bil. Det lämnades. Lanko tanlevedana. Lanko man är här. Vi skulle hämta Lankos bil. Hämta. Säri baki Tishko man bebu surebu. Vi hade Tishkos pappas bil, en röd bil. Okej. Okay. Och sen ringer du då till ni ringer Tishko. Var det du som ringde Tishko? Inte jag telefon tanker bo Tishko. Tog telefonen kan bo Tishko? Nej, Lanko bo. Lanko bo. Nej, det var nog Lanko. Det var Lanko. Ja. Det är det när. Eller jag kommer inte ihåg. Nej, du har sagt något annat kanske. Kan det varit du? Jag kommer inte ihåg faktiskt. Kan det ha varit du som ringde? Jag blev ett timme eller Tobovi. Till telefonen var du väl? Nej, sanen. Bara spek och samman. Bara telefonen kräver här du kan också samman. Det vet jag inte. Men saken är att oavsett vem som har ringt honom så har vi båda två pratat med honom. Tycker
Det var ju på högtalaren som vi fick prata med honom båda två. Okej, det kanske inte spelar så roll om det är på högtalaren. Vad säger Tishko då när du när ni ringer? Da vreau eu tu inia bește ambasa maca. E ți școală ci cate că telefonii boca ne-o. Mut manda udvala ina manu e bine bolo. Da sa vi adu vai udvala o vi ville koma til honom. Va va tishko nasans da? Tishko le kubu. Da ma lovu. Han va hemma. Sa han det? Gua ut. Ja kam zar til le ishum. Första gången sa han att han var på jobbet. Jag tror vi... Första gången sa han att han var på jobbet. Så när du ringer upp han från bilen, högtalartelefon, så är han på jobbet. Men när vi sa att vi var i Uddevalla, då sa han att vi skulle... Kom, jag är hemma, sa han. Så han ändrade sig då när ni sa att ni var i Uddevalla? Ni orra igår i kateka utan i Uddevalla. Bara kaut man i Uddevalla. Nej, sa han i Uddevalla i Nema. Bas jari trish habu, pjesht trish. Det är gizor kadmanu lanko atvina ta Uddevalla, telefon man bokroa, ne man binio. Katina bua. Ja, när han visste att vi var i Uddevalla, då sa han det. Men vi har träffat, det har ju hänt tidigare också, när trots att vi har varit i Uddevalla så har han inte haft tid att träffa oss. Du har ju berättat en del i förhör här och du har gjort en slutsats. Han säger att han är på jobbet. Då gör du en slutsats av det, sa han. I förhöret. Okej. Så här står det då på, för det är ingenting som vittnet säger nu på sidan 651, just om det här samtalet då om att han är på jobbet då. Åklagare, vilka relevans har vittnets egna reflektioner och uppfattningar? Ja, jag menar att det här säger Tishko en sak och då gör han en reflektion att det är fel som Tishko säger, att han ljuger för dem i det här läget. Ja, och vilken relevans har vittnes egen uppfattning i frågan? Det är väl bara han har sagt och inte har sagt som man möjligt som rätten har att ta ställning till vilken betydelse det har i så fall. Inte vad vittnet har för uppfattning i frågan. Vittnet säger att han är på jobbet. Här säger vittnet att han sen säger att han var hemma. Men det framkommer inte i förhöret här med honom. Läs upp det som står i förhöret och så får vi rätten så småningom ta ställning till vilken relevans det kan tänkas ha. Varsågod. Så här har du sagt i förhöret. Jag ringer upp. Tishko säger att han är på jobbet. Men telefon i bakom Tishko eller Isha. Vi frågar om vi kan ses eftersom vi är i Uddevalla. Jag satte på högtalaren. Femano tua tuan inektri bivinin la brulla Uddevalla ina unja i khalta sarsa ma'aka yani speakera koko khotali. Vi sa att vi är i Uddevalla och om vi kan träffas. Utumana emela Uddevalla ina tuan inektri bivinin. När han hör att vi är i Uddevalla så säger han: ni kan komma hem till mig, ring mig när ni kommit fram till mig. Det betyder att han ljög för oss, för han var ju inte på jobbet utan hemma. Så har du sagt i förhör. Alla to la taqiqa o tuta ama ma'na wa ganik drui la gal kurduin chunka duai o tuti la malawa balam hamanka jari trish habwa chuina ta ave nebi nebi telefonish man bokdo lanko chanjar telefoni bokdo. Men det har hänt tidigare att trots att vi har varit där så har vi inte träffat honom och lanko har ringt honom balam o roje kam jaru ti la ishum duai uti war. Men den dagen först sa han att han var på jobbet, sen ändrade han sig och sa kom. När vi sa att vi var i Uddevalla. Då sa han att vi skulle komma. Mm. Men du sa här förut att han sa att han var hemma. Men det var inte så att han uttryckte sig då. Bas tola och pjärs rute och tog till Lamala om. Jag var inne och tog. Tola och pjärs rute och tog till Lamala om. Det var Lamala och kunde vara Lamala. Jo, men vi åkte hem.
Sen kommer ni till bostaden. Inte du är tjuna Malaka. Du hade aldrig varit hemma. Vems bostad? Tishkos bostad säger du. Ni åker hem till honom. Mali Tishko. Du är tjuna på Mali Tishko. Han nämnde ju Malaka. Vad det där och jag kan göra. Och bryzanen blev jag. Men Mali nämnde ju Tishko. Jag har aldrig varit hemma hos Tishko. Det var första gången jag var utanför. Jag visste inte ens vart han bodde. Men varför? Du har aldrig varit hos Tishko. Varför träffas ni inte i lägenheten? Förstår inte jag. Jag bara så tog att la mali, när jag tittade mali Tishko, gå till Nauchan och jag gick till dina bilen. Låt jag naga. Jag har ta kvar och tjän på McDonalds. Men han kom ner och vi åkte iväg till McDonalds. Det är man kvar. Och det är man kvar, det är inte jag. För vi rökte. Han sa att han skulle komma ner så att vi skulle röka tillsammans. Och vad säger han? Dessförinnan när han har bott hemma hos sina föräldrar så har vi varit där. Men hans nya lägenhet har jag inte varit i. Du, och vad säger Tishko då när ni frågar honom vad som har hänt då? Tishko har tyckat att jag är en person som kan röja. چون بیرم بیتوا زور حزینه یعنی بیتاقت هست مگر بیتاقت من که خوی بیتاقت بو تیگه ایو منیش بوی اگره منیش نازانم من ایلوانه لمالی رفیقی که بیت شر من کردوا هار من بسر یکا کردوا سو هشکا یا کمی هوگ در سو هن وایو دپی علمن دپی فر هن وا اکسو اورولی فر هنه و سا ات هن ویلی نوگ اینتا پراتا ام ده فر هن سا ات امن وی ها یو براکت و کنشه هما هوس نون کمپیس او که او پرسیارانی پیش تریش بیامو در اول وقت چون بینی من پرسیار من کرو تی لوانه لیونشی لبیت لمالی نزم رفیقی گوتی چی گوت دوی اوش وتي شرمان كردو خويته som jag berättade tidigare han sa också att hon kanske var i Chile hos jag vet inte någon kompis och sen sa han också att hon kommer hem igen vi har bråkat hon kommer hem igen. Det är ju en helt ny uppgift från dig här som du säger. Ganska tydligt i förvår hur du uppfattar Tishko vad han säger. Det stämmer inte riktigt. Kan du försöka komma ihåg igen vad han säger och hur du uppfattar Tishko här? معلومات تازيك تو باسيك أمر زور فرقي هي لقلاوي كلا تحقيق كايا وتوتا أتواني زيادة الباباشي بير بيتوا أوي رويا بلو رجا بير ميتوا جاريا كميش كا جنبو تحقيق كا بيموتن تم بهمو تمنم يكم جارما لبوليسا دا أنيش مقصاقم لهمو جان ما من بوليسم نديبو. Alltså det som hände, jag kommer ju ihåg, och den dagen jag var på polisförhör sa jag också där att jag har aldrig någonsin haft med poliser att göra och aldrig varit på något förhör. Det var första gången för mig. Det här med Torp och Elgiganten kan jag inte se på sidan 651. Jag kan inte se det någonstans faktiskt. Men vad kommer det ifrån? Torp och Elgiganten kan åka alla nejbina med lilla parishas och uppen jag kan gärna lilla tacka kan bäst när kör då. بلام اویوت من زور تأشیدم خویوتی و تیل ل الیگانتن بینی ویان من یا ولی سکر پوت هن ساده ات من هد سفت هنه وی الیگانتن چون من پیشم وتم گلیگانتن کامریتیه اگر او بیت صد لصد از آن برات یا سا Jag kommer ihåg att jag sa till honom att på Elgiganten fanns övervakningskameror. Om hon hade varit där då skulle man se henne till 100%. Och så Ljungskile är också något nytt. Jag kan inte se att du har sagt någonting om att de skulle nämnt Ljungskile vid det här mötet med. Jag när vi hittar sig när vi nämner tahqiqa ka hit shu tbeka bas Ljungskile och kulbe. Khoy wati wati mutum nazan ila chweka znana sa rafiqi glaybe. Wati rafiqu shtile Ljungskile hela ana shu chwebo. Nej, alltså jag frågade honom om han kan tänka att hon kanske är hos någon kompis. Och då nämnde han att men hon har ju kompisar i Chile. Och men mamma sa in här den här utvalda. Så hon lägger att jag kan ha i Chile. Och den bara in, bara slank ut i dura. Ska ut i ägare länare. Och så trodde jag att Ljungskile var någon kvarter eller något sånt här inne i Uddevalla. För jag sa att vi kan åka dit. Då sa Lanko att det är ganska lång sträcka.
Vad hade Vilma, hade hon tagit med sig någonting när hon lämnade lägenheten? Var det något som kom fram? Basi awakra crimecrime.se han och BG hörste vi hörste hela gå hoja brdbe basi awakra då. Jo, vad det ska kan, vad det han hörste hela hoja brdbe. Nadam det jello janta och så ni birm beto. Vad som stig ju. Nej, men jag tror, eller jag för mig, att han sa att hon hade tagit med sig någon väska med lite kläder och grejer. Något mer specifikt? Steg i tajbet. Nej, vi steg i tajbet i något. Nej, jag kommer inte ihåg. Du, den här bilden du målar upp nu, som Tishko skulle ha sagt, den stämmer inte särskilt bra med vad du har sagt i för sig. Och vill med rätten till sån då läsa upp just den passusen på sidan 651. ام شرحكتو اساي كيتو باسي كي هيتش متطابقني على قالو تحقيقك يا كو بس بير مناتو على لا لاباريش سو بنجاوياكا اسام اغار مولات ام بيبن بوين خلما لا كوم انت ihåg det men how man du säger ganska mycket detaljer här nu kommer du väl ihåg زور تفاصيل هيك يا سامرو تابيرتا اي باشا بس how man دمو بيش من 4 ساعات 5 ساعات لقى بوليس قسم كردو Tje att han är pensa att kusagerden och sju på det då. Han min bil när då. Jag menar det var 7-8 månader sedan. Det var 4-5 timmars förhör med polisen. Vem kan komma ihåg allting i detaljer vad man har sagt där? Förekom det något våld eller hot i samband med det här grälet som du de har skrikit på varandra här säger du att Tishko så. Någonting om det? او شریک کردو انا هک تیشکول شرمان کردو هاور مان کردو بسری یک او کو بزانی تو موتیجی لیان بکر هات و باسی او کرا نه اینینتی اینا هوت شهرشا بس تی هاور مان کردو بسری یک او شرمان Nej, vi har grälat och skrikit på varandra, sa han. Jag läser upp då vad som framgår på 651 här. Botana. Det är mitt på sidan. Några sila parake. Jag börjar så få ett sammanhang där. Det är en mening som börjar längst ut till höger. Han kommer ner och det första han säger är att ge mig en cigg. Då frågar vi han, Tishko, vad har hänt? Han svarar att de bråkat och hotat varandra. Sa hon inte vad hon skulle Vad hon ska, tog hon inte med sig sina grejer. Han säger att hon tog med sig lite kläder, lite smink och sitt pass. Och så sa hon att hon skulle till andra killar. Att hon skulle till andra killar. Ja. جلکانی لگا خویا بردو و میکیاجی بردو میکپی بردو لگل جوازه کشی بردو جوتی تیچن بولای قرآنی تر Han svarade henne att han inte brydde sig om det. Jag var och bodde i Bachelmane. Låne och Rasbetska, men Birmnät. Se och gata taza tillbå på Mönchka. Och sen berättade du att ni åker till McDonalds och så vidare. Det står ingenting om Elgiganten, ingenting om Torp, ingenting om pass. Här står det pass, att hon inte med sig ett pass till exempel. Vassi Elgiganten, Tjane, Vassi Torp, Tjane, Vassi Jawazaki, Tjane. Sen sa han att mycket möjligt att jag har sagt det just då, för det var färskare. Jag kommer inte ihåg det nu. Så att det som du säger här då den 23 november kan stämma då? Jakate Lane också i Kabistusi, Janza Kurdute Lane Razbe. Vilka? Du hörs ju här den 23 november. Fem dagar efter det här mötet den 18 som du hörs av polisen. Du säger Jan så tack för att du är rädd av att du är rädd av att du är polis. Säg och rådja till det. Säg och rådja och i labiren på kardoma. Varså? Valam rådja zor stressig på mig och på mig och jag kan göra det. Valam estas zor skit kan bilen eller katan är mot det. Zor ligger ni hem kan utvet hem kvar. Jag har ju sagt, det som jag har sagt i förhör, det är det jag har kommit ihåg just då. Liksom. Och om jag sitter här idag och säger andra saker, då är det saker som jag är väldigt säker på, är helt, helt säker på det att han har sagt de här sakerna. Balambele, oku oipia mot iakam jarambu, du polis labardam manabun, danichan basseri akardemu va telefonaga qseita jila akardem, danichan persiari li akardem.
هکوپیم اوتن یکم جاریش با پولیس کانم اوت من اما یکم جار میام ام شونه و قدم شتم لگن نکردم. Ja, tidigare sa han också att jag var väldigt stressad den dagen. För att det var första gången jag kom till polisen. Det var två polismän som satt där. Det ena satt med sin telefon och bara spelade in allting. Och jag sa till dem att jag har aldrig pratat med poliser på det här viset. Trodde ni på Tishko där? Du säger ju här då, du talar inte sanning har du sagt i polisföret. Trodde du på Tishko när han sa som han sa då? Tobroba Tishko kerto la taqiqi polisaka och tutapiemu tobropia nakam. من امیز بیچ ولنم پیام او بر آبی نکم امیز بیچ ولنم بزنم شتک هی تاکو لیمان بشاری تو. یعنی امیز بزنم ل مالی رفیقی که دیان لشونه که. یعنی من وکو چون لی هاوری کی خوی امیز چون لی امن زیکترین لی هاوری بین خزمین شتک به اما بلد. من بو آوت بو آو قسم نگل کرد که شتک بله. وتم باش کم حسب که شتک به اما بلد. اما هاوت منیم. Anledningen till det är att jag sa så till honom att jag var egentligen ville stimulera honom till att börja prata för att jag tänkte, jag var ju som en, jag är en vän och jag brydde mig om det, eller bryr mig om han, och jag ville bara att han skulle prata om han vet vart hon håller hus eller om hon är hemma hos någon vän eller något sånt. Men de hotade varandra har du sagt, var förekom det hot alltså? Eller vi har utgått att tidigtrian har rasat en elektriker då. Sjärn kan du har rasat. Just bonmuna. Har jag har rasat jag och kamian utu. Bara bra för att vi är med. Och vad utgått har rasat en elektrik. Utgått sjärn man kan jag kan du har man baserat kan du har rasat man elektrik. Har rasat och jag har vi är med. Alltså han sa att vi har grälat, vi har skrikit på varandra och kanske de har hotat varandra. Jag kommer inte ihåg, jag vet inte. Okej. Bas peka ut i. Jan har rasab och Jan har basariga. Kan peka och sharaka han gjorde. Okej. Men han sa att det var ju i samband med det. Alltså antingen att det var, de hade skrikit på varandra eller det var hot. Det var ju i samma veva. Jag anser att det avviker på vad han har sagt tidigare för oss. Jag oropar det och läste upp. Vi går vidare till McDonald's då. Sen åkte ni till McDonald's åt. Jag tror på McDonald's och nämnt han kvar i Olle. Ja. Då säger du att han skulle ha sagt att de kommer hem som alla andra gånger. Men det är också någonting som inte framgår av ditt förhör kan jag säga. Minns du vad han sa? تو اصلاً او توی تو که همون جارکانی تریت او با مالا ولی من تحقیق بس او نو تو بیست چیو تحقیق کرد درباره او بلند نزنم اگر بسم نکرده بس وای بود و توی شرمان کردو نزنم لکیه بس خوی هریت او هم قصه ای کردو Jag vet inte, jag kanske inte har nämnt det, men jag vet att han sa att de hade grälat och att hon kommer hem som alla andra gånger. Det vet jag att han sa. Tishko var bara säker att Sharikit Sharian bo. Vad gud Sharikit är bra att veta. Ska Pestri Sharian bo, Rostu och Hatoto, Rostu och Hatoto. Det var så Tishko förklarade att de hade grälat och det har hänt tidigare att de hade grälat, hon hade lämnat och kommit tillbaka flera gånger. Ja, hur uppfattar ni Tishko då på McDonald's då? Hur var han i sättet? Var han som vanligt? Kunde ta sorfi Tishko till egen och råsa tjombulla McDonald's ska den inte gå. Vad säger tjombulla? به طاقتی پیو دیار بو برسیشی بو یکم زیاد برسیاری لیا کردنو تی پارتان پیا چین نانه بخوین Han var nedstämd, han var hungrig och han sa från början också om vi hade pengar på oss så att vi kunde åka iväg och äta. Balam, yani, bashewaz ekish nabu, chon blei hasti pia ke shteg he, yani stress be, an qalaq be, an atyadi qsay khoya kir, du hajna mali bauchi laga braki yari kir, Men det var inte depet på det viset att det var väldigt märkbart och att han inte kunde hänga med och han pratade som vanligt. Vi åkte hem och till hans pappa och han lekte med sin lillebror efteråt. Ja. Men på McDonald's så har du sagt saker om hur du uppfattar Tishko. Det är inte bara dämpad och nedstämd utan det är mer saker. Kan du beskriva Tishko? Han är där och ser. Han har inte träffat dig på jättelänge här. تو لتحقیق که یا بس کردو هر اونه با بطاقه تو اونی بطاقه دو بشه که اصایی و کشتی تریشه و تو بیرم مالیت لشگنگی تراوی نو تو بیرم نه تو
Alltså jag kommer inte ihåg, om jag säger någonting nu kommer du säkert att bemöta det och säga att jag inte har sagt det här tidigare, men jag kommer inte ihåg det. Nej, men det är så att du beskriver crime, ju Tishko här i förhör på cellen, att han inte är sig själv på riktigt. Så. Det här är det någonting du vill utveckla? Om åklagaren säger att han har beskrivit på något sätt, så får jag gärna veta att var någonstans i så fall innan åklagaren säger. Vi har ett par stycken passusar där han beskriver Tishko. Sidan 651. La parisha sopan javiek och vassi Tishko och du är med tjönbo. Lite längre upp på sidan 6 så pratar man om McDonalds som är där och äter, och så säger då Tishko i torsdags innan åklagaren läser upp, jag vet var någonstans vi är på sidan. Ja, fortsätt. Var någonstans? Ja, fortsätt igen nedre delen av sidan. Det är väl förstledaren som säger kursivsil. Ja, fortsätt. Är det mitt på sidan? Ja, lite nedanför. Jag fortsätter och så kommer det precis en sekund. Jag berättar precis hur Tishko sa. Jag säger inte något värdeomdöme om hur man beskriver Tishko i det stycket. Och så här. Det är en beskrivning av hur man berättar, inte om personen. Alltså jag försöker få fram hur Tishko var och berättade, och att det kommer fram. Det vittnet säger, det är bara nedstämd. Och här har vi en person som känner Tishko sedan tidigare, som vill beskriva honom. Det här är en väsentlig skillnad mot vad han är som håll. Ja, jag ser den också. Pratar han klart och tydligt till exempel? Normalt säkert, balan zot chonglem. Jobbi hamush tekina ya hast magir bezar bu be bezar yani ha onu man persia lekir hast magir bezar. Så han pratade normalt, men jag märkte att han svarade inte på allting. Han tröttnade, kan man väl säga, i och med att vi frågade så mycket, så tröttnade han på oss. Hur vet att han tröttnade på er då? Chone zani o bezar bu leta. Och titta vad som hos honom. Han sa sluta, prata inte om det mer. Mm. Jag vill ändå ha några samtal här. Det är andra omdömen som du säger om Tishko än vad han framför här. Och det tycker jag har betydelse för målet faktiskt. Det finns en passus på sidan 651 och två stycken på sidan 654. Var på sidan 654? Vi har ganska långt upp efter det är något mobilnummer som anges. Där kommer det någonting som jag vill konfrontera vittnet med. Och det är bara för flickan börjar den meningen med. Det är två meningar där. Sen har vi lite längre ner på sidan 654. Hur var Tishko när ni var där? Då är det förstledaren Wennergren. Just det att han inte svarar. Och så har vi en beskrivning på honom, annars är det, kan vi ställa frågan sen. Åklagaren får tillstånd att läsa upp det här, och sen fortsättningsvis vill jag att åklagaren kanske koncentrerar sig mer liksom på vad vittnet har uppger att någon annan har sagt och inte sagt, inte hur han själv uppfattar situationen. Jag tycker det är tolkningar som inte är upp till vittnet att göra i första hand, utan rätten. Men läs upp de här styckena nu och få en kommentar från vittnet. Vittnet har ju sagt att Tishko framför att han var orolig för Vilma. Den uppfattningen har vittnet har gett uttryck för, och det tror jag inte stämmer med det som framförs här. Det tar 651 då. Jag berättar precis hur Tishko sa.
Han säger att i torsdags bråkade vi, vi hotade varandra. Jag körde ut henne från lägenheten. Vilma säger att hon går och träffar andra killar och då säger jag, gör det då. Men vi säger till honom då, vi säger till honom, vi tror inte på vad du säger, du berättar på ett konstigt sätt. Vidare som rör detta på sidan 654. Kanske enklare för vittnet att kommentera om inte ta allt på en gång. 651. Kommentar på det, har sagt till polisen där. Det är kommentera och icke uttuta. Vilken av dem? Ja, det här att han, ni tror inte bara han berättar det här på ett konstigt sätt, det han framför till er, så tolkar ni det, eller ni säger, du berättar det på ett konstigt sätt. Alltså, vi är ju här och Vilma är borta sen ett par dagar tillbaka. Hennes mobil är avstängd och du säger till oss att ni har grälat och du har kastat ut henne från lägenheten. Det tror vi inte på. Hur kan det bara vara så? Sen säger du så här tidigare att Tysko var orolig för Vilma. Men på sidan 654 där som jag har förutskickat att jag ska läsa upp, det var ju mitt... Förstledaren säger så här, ni trodde inte på honom av det han berättade, hur kommer det sig? För flickan var försvunnen, han ville inte fortsätta samtala om henne, han verkade inte bry sig så mycket om det. Han sa att men sluta prata om det, sa han. Och vi märkte ju också, i och med att han sa att de hade grälat och hon kom tillbaka som alla andra gånger. Då tänkte vi, ja, men det är nog bara det liksom. Och vi visste ju ingenting om det. Det var våran uppfattning. Enligt det som Tysko sa, det var ingenting konstigt mer med det. Liksom. De hade grälat, hon kommer hem igen eller hon kommer tillbaka igen. Det var så han berättade och det var inga konstigheter i det hela. Det är det du inte har, det står inte för att han skulle ha sagt så, utan han verkar inte bry sig. Det är det vad du framför i polisförhör. Jag kanske har sagt det. Okej, då kommer vi till här hos Tyskos föräldrar. Ni var där. Och då är jag intresserad av hur pappa där, Tyskos pappa reagerar där, vad han säger och så vidare, vad Tyskos sa. Ja, det jag kommer ihåg att Tysko gick fram till sin pappa för att krama om honom, men då ville pappa inte göra det för han ställde frågan med en gång, var är Vilma?
liksom var hänt. Och då kom jag ihåg att Tishko fortsatte och kramade om sin mamma för att hon hade precis kommit hem från sin resa. Men pappa ville inte krama honom. Det var jättespeciellt i läget. För att han frågade honom med en gång. Bakit Tishko var hemma i Baskirka. Crimecrime.se. Och här tog hon malen och speciellt i Vilma i Kirtua. Tishkos pappa berättade för oss att Vilmas mamma hade varit hos dem och frågat efter Vilma. Men vad sa Tishko till sin pappa då? Tishko tibo bakhjut. Om vad Vilma var till exempel då? Hos Maria. Här är också han i Witi Sharman Kirdu. Tjota där va? Då är jag och bo bakhjut Tishko här och bara som kir. Hade jag bara sagt att Tishko var hade jag gipchuk och jag åt jag var dess då va? Witi Hitchklopom tjaker då. Nej, samma sak där att de hade grälat och hon hade lämnat hemmet och sen som jag nämnde tidigare också att Tishkos pappa såg något streck eller någonting på handen hos honom. Det hade jag inte märkt tidigare. Och vad var streck? Han, streck? Något streck. Streck. Hatichi. Kipchuk, shuk de kipchuk, bara var precis här i läget och de glopom tjaker då. Ett rivmärke, något sånt. Vad zorpchuk, bojani, hon är väl i gaurean. Du ser skön det. Men det var pytteliten och det var inte på flera ställen. Och då sa han att han hade lagat någon lampa eller något sånt. Ja, men när man din i bopjärstet? Och det var ingenting som vi hade sett tidigare. Lämla även av vår lamp. Jag tycker att man har sett det dessutom. Jag tror att det var på den sidan av mig när jag kollade. Tishko sa att de hade grälat, sa du, och Vilma då hade lämnat lägenheten. Var det så? Var det så han beskrev? Wow, ute Tishko, ute till Sharman, då vill man malaki betyrs då, rosto. Där gick du en rosto, fast i Sharman, nazanem, där gick du en, jag har en rosto. Jag vet inte om han hade kastat ut henne eller om hon hade lämnat själv. Det kommer jag inte ihåg. Nej, men vad var det Tishko sa? Till dig sa han ju... Hon har setts på torp vid Elgiganten. Hon kan vara hos kompisar i Ljungskile och så vidare. Det var ingenting som han framförde till sina föräldrar då? Varsågod och basik ut till torp eller Elgiganten på basik i Ljungskile. Är man inte på det här bakom vad snackar? Men nu lanko tjuna där och la avboka skjubban i kvinna och tjuarna och tjuarna va? Tegi. Och ni kan minaga där vem har bakom i persiär i kvinna och tjuarna och tjuarna och tjuarna och tjuarna och tjuarna och tjuarna. Där är lera på att du har precis gjort det. Alltså jag och Lanko gick ut egentligen och sen ropade han in oss. Men av det jag hörde då frågade pappa vad har hänt? Var är Vilma? Hennes mamma har varit hos oss och frågat. Och då sa han att det inte hade hänt någonting utan att de hade bara grälat. Hur uppfattar du pappan? En fråga, satte han det här med vad Tishko sa eller skadan och så vidare? Ej chon la baki tegers i baki yani broa hastaker broa ba Tishko ka opsani keker. Ato chon li tegers marat yani dan tun persiari le tun chobi. Nej, jag kan inte göra den bedömningen. Han ställde en fråga och han svarade, jag vet inte. Ja, min fråga var till dig, gjorde pappan någon reflektion över vad Tishko sa? Ej baki hitch kardana och ej habu ratfile ej habu bok sake Tishko. Jag kommer inte ihåg. Nej. Jag tänker bara jag tittar lite grann på ett bevistema som åklagaren har angett och vi är ganska långt ifrån det nu. Alla obasi balge kakei. Vi är ganska långt från temat, vi är ganska långt ifrån ganska mycket här nu. Vart är åklagaren på väg egentligen? Vittnet beskriver vad han har varit upplevt den här dagen och det stämmer inte med vad han säger i förhöret, och då vill jag bara konfrontera honom med det för att så han inte kommer med osanning här under red. Jag har frågat om den här dagen, hur han uppfattar Tishko, vad som händer, vad han säger till olika personer. Vad är det olika personer som känner Tishko väl och som reflekterar över vad Tishko säger? De tror inte på honom här.
Så är det i det här fallet till exempel. Och det vill jag gärna höra vittnet om. Ja, just nu vill åklagaren ställa frågor till det här vittnet om hur han uppfattat att en annan person har uppfattat något. Nej, den andra personen har sagt, det finns citat i förhörsprotokollet här om vad pappan säger till Tishko. Polisen har citerat vad vittnet säger här. Får jag säga en sak? Ja. Så om jag blir kallad hit om en månad, då kan jag nog inte återge det jag har sagt här idag ordagrant. För det kommer inte att funka på det viset. Pappan reagerar på en skada. En rispa, en rimärke. Var det bara, och så förklara Tishko om lampan. Var det bra med det sen, eller reagerar pappan på någonting, på den där skadan? Tishko, det är bara säkert, jag vill inte alla glöpa kan tjaka då. Det är bara säkert, jag vill inte alla glöpa kan tjaka då. Det är bara glöpa kan vara ideat då. Alltså, det var ju ingenting. Jag tror att vi kommer någonstans med det. Ett litet streck var det. Det var nästan osynligt. Alltså, hade inte hans pappa lagt märke till det, så hade vi inte gjort det. För jag såg det för att hans pappa nämnde det. Ja, jag bara konstaterar att vittnet har beskrivit pappans reaktioner på ett helt annat sätt än man gör här. Men vi går vidare till nästa fråga då. Vad hade Tishko på sig för kläder den här dagen? Polo och sneakers hade han på sig. Cowboy chilla jeans byxor. Och t-shirt jag kör, chakat jag bara så länge kan ni bära jag bara. Och rosa har vi mycket t-shirt och jacka. Jag kommer inte ihåg vilka färger, men jag vet att en dag förklarade jag allting och berättade om allting i detaljer. Sen så avslutningsvis har du berättat lite i förhör om relationen mellan Vilma och Tishko. Hur den har varit. Kan du berätta lite din roll i detta? Lokotaya bas lappe och det kan ju alla kvinna Tishko och Vilma vara till en dålig hålla rabaske. Tishko och Vilma pekar på någon i min besanum. Det är ju en kvinna. Ja, Tishko och Vilma var ihop. De älskade varandra. De var svartsjuka på varandra. Och sharishana kronim zanum tanjar sharank roman jariwa bo men yarmatishman film man qasamna ga vilma khoykir do jariwa bo. De har bråkat tidigare, det har de gjort flera gånger. Det har hänt tidigare att jag har pratat med Vilma om bråken. Vilma jari var bort till Sala och gick att Tishko skjärnat i Lepa. Det hände ibland att Vilma var rädd och orolig för att Tishko skulle vara otrogen. Så vi var som, alltså, som kompisar som pratar, och men då brukade jag säga till henne att Tishko älskade henne, men jag vet att Vilma älskade Tishko också. Amksana kay kam agar la polis dam kirbela ane persiar yamane ande na kirbetum men jawab yo persiar mo kam yasika. Om jag inte har sagt något sånt i polisförhör, det betyder att de inte har ställt frågan på det här viset. Så det svaret du får idag, det är enligt dina frågor. Har det förekommit något hot eller våld? Du har ju berättat om hot i alla fall i polisföret, att det har kommit fram där från Tishkos sida att man har hotat varandra. Hur är det med i övrigt då? Tidigare hot eller våld? Lopester har rasha tumu tishi bakar hat och tol tahqiqa ka wtu tawan sharan kdo hawarian kdo yak harashan lek tidi kdo bezoku bzani lopester tumu tishi ya khod harasha ro yawa. Na khair. Bas shar shariat ya dir me beni duk chukor. Rosh tu ajzbun. Ajbuna to igina okoy bzanam
säger Rojabia om där? Nej, ingenting. Liksom vanlig gräl mellan ett par. Hon har ibland lämnat men har kommit tillbaka, så det har inte varit något märkvärdigt. Inga fler frågor då? Särskilt. Advokatmuseum, varsågod. Tack. Hej. Du, när fick du reda på att Vilma hade försvunnit? Tog hit ju Zanika Vilma, det är mamma. Du ser, Primecrime.se. Ett par tre dagar efter att hon hade försvunnit fick jag reda på det genom hennes syster. Genom hennes syster, okej. Okay. Känner ni varandra? Inasi? Ja. Ja, okej. Okay. Är det innan måndagen då som du får reda på detta, eller? Pesh och duscha med Katoba Mazani. Vale. Ja. Ja, det är hennes syster berättade. Men Katsumbo utvalala galanko. Arbonieta chunka tishko bevin muqsashila kam zamil malakwe. Så när jag åkte till Uddevalla tillsammans med Lanko, syftet var att jag ville träffa Tishko och fråga vad Vilma var. Jag förstår, för det var egentligen det som var min nästa fråga, varför du åkte med. Men det var en tanke från din sida att du skulle fråga honom. Valam dana bo perseri da hatun bo bo valam bestel da safar uchi bo bo valam to perseri åker, perseri min åker. Kötsi teve. Valam hon perseri om det. Ja. Okej. Okay. Hade du försökt få tag i Tishko innan? I Pesho, hit hålla dabo Tishko hassel gexe illegal, okej? Nej. Nej? Nej, okej. Okay. Utan du tänkte fråga honom på plats? Mm. Och denna vuxa tjuta är vi persiari lefe. Bara, batamana bom lanko uti atsumbo utvala. Jag kan säga lanko bom njata nej uppsin bola i Tishko. Di sära kam en bola i khalo shabas. Och dem atsin och atsin bola i Tishko. Sam vill man att tjuja. Tjuka men pjärster aga där bom ka njärna mao. Ja, jag hade ju inte tänkt egentligen åka, men sen när Lanko sa att han skulle åka och hämta sin bil, då tänkte jag då kan jag passa på och fråga ju med att Vilma var borta. Mm, okej. Okay. En annan sak, jag har förstått att du och Vilma, ni kände ju varandra och hade någon form av kompisrelation om jag har förstått det rätt. Jag får tänka som om Vilma låg försiktig lite annars och var väl en alla kan ha och rena att han har varit. Ja, nära. Väldigt nära. Nära? Ja. Vi skojade väldigt mycket med varandra också. Den sista kontakten du hade med Vilma, den var den då? Sista kontakten var från hennes sida. Hon hade skickat ett meddelande på Messenger, men jag har inte svarat på det. När är det då i tiden? Kibuma, bawahet. Kibi. Du anser att jag säger många, vad som är kärngert till Messenger, kan man alltså? Jag tror att det var den 12 eller 13, man har nog screenshotat det. Ja, just det. Och det finns ju med den. Ni hade messengerkontakter förstås. Rasten och sådär. På undan han bodde messenger. Sa eller skrev Vilma någonting till den någon gång om hur hon uppfattade Tishko? Vilma hit gjorde han nog sika och kad blev och tjonde Tishko tegastå. Det tror jag blir nu se. Var skulle hon skriva? Nej, det är en fråga till dig. Och persera bort då. Nej, ingenting så. Hon har inte sagt någonting till dig om hur han var emot henne. Hur tycker du att du kan anpassa och fatta hur hon var andra raftare? Nej, bara sorg att hon några skärrest i champion. Så när du kör rafik, se på att den bara skriver och när du letar skova är vad. Att det är så visst. Att det är så att det är benen skjannat. Kära och se normal. Nej, så många gånger hon berättade bara lite sådär allmänt. Hon var orolig att han skulle lämna henne i och med att hon älskade honom. Mm. Eller hon var orolig att han skulle lämna eller skulle vara otrogen. Balam hon är inte kanske dum. Gick han hårse i Sarishana kör balam nej att han gick på tjejbjörna. Men av det jag uppfattade det hela att de älskade varandra. De bråkade men de
kunde inte, de förmådde inte lämna varandra heller. Çünkü sal jarmın gömde bu. Cevabını şuna olayı. Cevabını şuna olayı. Jag har faktiskt hört hundratals gånger att de har gjort slut och gått tillbaka till varandra. Gjort slut och gått tillbaka till varandra. Mm. Det finns andra av Vilmas vänner som har berättat att hon har sagt till dem då att Tishko inte har varit snäll emot henne. Eller har räknat till Vilma att Tishko mihrabanna bo eller då? Har du inte hört någonting om det från Vilma? Tokade hon är bistå eller Vilma? Men har du Vilma snälla? Nej, och jag känner inte Vilmas andra kompisar. Jag har fikina benar i Alba Evish. Förutom någon av dem som jag känner till bara egentligen. Hon är inte min kompis. Hon heter Alba och vi är inte ens jämnåriga. Alba, okej. Okay. Ja, tack. Då stannar jag där. Inga frågor, tack. Persiarian, Jan. Då avslutar vi det.